Hösten 1996 startar det som i folkmun kommit att kallas Rejvkommissionen. Så, det är jätteviktigt att, för mig att förklara att alla människor är olika, man gör på olika sätt. Det här var mitt sätt, som är jag. Och sen så andra har andra metoder som kanske är bättre, mer effektiva långsiktigt. Man måste ju leva lite som man är som människa också. När ungdomar som ungdomar har gjort i alla tider hittar på något nytt som inte vuxensamhället, etablissemanget och myndigheter av olika slag riktigt förstår vad det är, då uppstår det ju någon slags rädsla och moralpanik och då ska det stävjas liksom.